utmaningen i juni, ta av strumpan. Jag brukar börja med att få ett föremålsintresse för själva strumpan. Kampa med strumpan helt enkelt. Jag föredrar att hon lämnar den i min hand. Jag vill inte ha en hund som springer iväg med strumpan. Den lägger jag på signal så hon vet när hon ska ta strumpan. Ska ärligt erkänna att jag har ingen perfekt stimuluskontroll på just precis detta. Så övergår vi till att sätta strumpan på foten. Ja, som ni ser, det är väldigt roligt att dra av strumpan. Ja, nej, sitt still, annars får du ingen strumpa. Och så här ser det ut när det väl blir klart.